Nej men tjena dig och välkomna återigen till Burnout Pies med mig, Laserhögen X. Vi kör motorcykel idag också. Och jag hade problem idag med att spela in Burnout Pies faktiskt, men kom på sen när jag sökte på YouTube vad jag skulle göra. Det var alltså en liten systemuppdatering som inte tillåter mig att använda fraps i vissa spel. Spelet kraschar och laggar och allt möjligt, men jag har fixat det nu så det ska inte vara några problem alls. Jag tänkte vi skulle köra några nattlopp idag, så jag tänker åka och... till ett nu. Okej, vi är tillbaka. Jag fick lov att göra lite inställningar där så att det gick bra. Ni har verkligen gillat de här Burnout Paradise-videosarna och det senaste avsnittet jag hade med Burnout Paradise, där fick jag har jag nästan 1000 visningar idag. Eftersom jag körde med webcam och nu har jag fixat i ordning en mycket nyare och bättre webcam. Så att jag hoppas ni tycker om det. Lämna gärna en like om ni tycker om att jag kör med webcam. Nu ska vi se om jag kan klara av det här loppet. Jag har slagit av anti-aliasing och satt ner grafiken på låg eller på mellan, så att det ska inte lägga sig jättemycket nu. Hoppas jag kan hitta dit jag ska nu. Ska hitta till målet och jag har 2 minuter på mig till den. Tiden så åker jag åt fel håll. Vad inte göra? Ajabaja. Skulle inte till vänster, skulle inte till höger. Det är så jävla svårt att gå efter kartan alltså. Det är så jävla svårt. Men okej, nu vill jag att jag ska åka vänster här. Åka vänster här då. Följa efter den här vägen. Fan vad det ska. Whoops. Kom igen. Och kör här. Här vi kör. Fan också. Det är svårt att svänga. Jäklar nacka. Men jag tror jag åker ner här. Och sen åker efter vägen där. Det kan bli hur bra som helst. Och fan också. Jag åkte lite längre fram innan jag svängde. Här ska jag ju svänga. Oj. Icke bra. Det var länge sedan jag körde det här. Jag har faktiskt inte kört sedan sista videon jag hade upp. Så att man kan säga att det var väldigt länge sedan. Men jag tror att vi är på rätt spår nu vad gäller det här racet. Vi körde ju nattlopp sista gången också, vad jag minns. Så jag tänkte vi fortsätter med det. Och vi fortsätter att köra motorcykel, så vi bara kör för motorcykel i ett avsnitt tidigare. Det gick inte bra det här den här gången. Men vi kan alltid köra igen. Jag tänkte jag skulle inte försöka göra videorna så långa den här gången, utan försöka hålla mig runt en 20 minuter eller något. Ska se, här har vi ett till lopp här framme. Loppen hålls ju alltid till vid såna här korsningar då. Och ju fler korsningar man hittar i den här kartan som inte är så där värst stor, så ju fler racelopp man är upp på. Det är inte så jäkla mycket egentligen. Som fan, jag körde ju bara in i räcke. Lite löst och så landrar du mig ändå på det sen. Vi ska tydligen åka upp. Vi får skynda oss på. Jag har valt en motorcykel nu som är lite långsammare än den andra. Det ska ha samma speed men inte samma acceleration. Vad fan, jag kan inte ens uttala ordet. Men det ska tydligen vara väldigt... Ja. Fan vad jag svänger så jävla dåligt. Det här kommer ju inte gå något bra alls. Men jag har ändå 3 minuter. Så
tänkte vi skulle svänga upp här. Den här vägen tror jag ser ut att vara den rätta, va? Okej, nu har jag fått ett award för att jag har kört fort, tror jag. Eller kört väldigt långt, kanske. Spelen rakt fram här. Sen kanske jag ska hit. Det är 4,4 mil, så det är ganska långt att åka. Det som är roligt med att man kör motorcykel med loppen är att man får köra själv. Man har liksom inget... Man ska försöka slå liksom sin egen tid och allting. Så det är jävligt roligt, tycker jag. Ska vi se, jag tror jag ska åka den här vägen, ja. Det går jävligt fort nu. Ja, och det laggar inte alldeles för mycket, men jag kan ju alltid greja med ett par andra inställningar. Nu vill han att jag ska svänga upp hit, då gör vi det. Fan, vart vi ska dock. Det verkar som att vi åker åt helt fel håll, men jag lyder väl min motor då. Nu vill han att vi ska svänga. Ja, vad fan. Jag kommer aldrig vinna den här jävla loppen. Jag kommer aldrig att liksom... Han vill att vi ska svänga här. Jag vet inte fan att vi ska alltså. Det är tydligen 2,7 mil kvar. Jag tror inte vi kommer att kunna ta det på knappt en minut. Faktiskt. Men kan alltid försöka. Jag tror inte vi kommer att kunna ta det. Det ser väldigt omöjligt ut just nu. Fast vi var rätt så nära hela tiden liksom. Oj, 1,8, 1,7. Ja, det är långt kvar alltså, det är så jävla långt kvar. Men man ska lita på sin moppe mer, känner jag. Att man ska kanske inte... Ja, där kraschar jag rejält. Vi får köra ett annat helt enkelt. Jag får försöka hitta något jag kan klara av. Vi har ett lopp här till exempel. Alldeles närheten. Det var ju jävligt fyndigt. Okej, jag är där och jag ska dit. Så... Då kör vi väl då. Tror vi. Säkert om vi tar den här vägen. Alltså 2 minuter och 53 sekunder att ta sig ända dit. Det är... Väldigt långt. Det här säger jag. Det här är ju det sista Burnout-spelet i hela serien, tror jag. Om inte det har kommit ut något nytt som inte jag känner till. Och det här är ju... Vad jag tror i alla fall är det enda spelet man kan köra motorcykel på. Så att då ska man ju absolut... Då ska man ju absolut ta det i... ta det tillvara, köra lite motorcykel. Tycker jag är jätteballt. Se om vi kan klara det här då. Det är ju bara så här jäkla lopp som verkar omöjliga, men egentligen ska vara ganska lätt att klara av ändå. Ska vi svänga här? Shit. Går jag närmast nu, känner jag. Har fortfarande mycket tid kvar. Kan nog greja det här, tror jag. Svänga ner här, okej. Okay. Lita på ens motorcykel. Lägga bara lite grann, men kan ju säkert pyssla med lite fler inställningar. Jag spelar in med webbkameran nu samtidigt. Det kan dra lite kräm ibland. Det ska inte vara så här extremt långt kvar nu. Vi ska svänga av alldeles här. Jag ska se om man... Ah, han börjar fortsätta. Motorcykeln börjar fortsätta. Det är som en motorcykel pratar med en lite. Jag är ballt som liksom säger åt när man ska svänga och allting. Så man får liksom vara uppmärksam. Både på kartan och allt annat. Nu ska vi se. Nu åker vi. Nu kör vi. Jag tror vi ska fortsätta bara rakt fram liksom hela tiden här. Det verkar som att längre ner down the road så har vi målet. Okej. Okay. Försöka hinna nu, det är så nära.
Det har gått bra hittills tycker jag. Nu måste vi till och klara det här. Så att säga, som jag sa i min uppdateringsvideo som jag gjorde nu i början av året, att jag kommer att göra endast en walkthrough åt gången. Så det betyder alltså att ni gillar ju verkligen Burnout Paradise, och då gör jag Burnout Paradise ja, varje dag resten av månaden tills jag känner att jag är klar med spelet för enkelt. Sen fortsätter jag med något nytt och annat. Vi klarar av denna. Yes. Gick bra där. Till nästa gång så ska jag leka med mina inställningar lite grann, så att det kanske inte laggar lika mycket och sådär. För jag har ju sett tutorials på YouTube hur man kan få fraps och sluta lagga så förbannat mycket. Men nu spelar jag också in webbkamera samtidigt, så det kan ju ta lite fram. Ja, vi har klarat av den, ja. Nu ska vi se, jag tror vi ska ta det här loppet som är här. Sen finns det ju många sådana här road rage grejer man kan köra. Den här ska man köra på dagen. Jag känner absolut för att vi kan köra på dagen. Det finns massa utmaningar som man kan göra liksom på vägen till olika lopp och så här. Så det finns jättemycket att göra i det här spelet. Man går in till game options. Här har vi alltså så man kan ändra från midnatt till... ja, till sunrise. Till en 2 timmars dag, till middag, ända till middag nu då. Så det blir typ mitt på dagen eller något sånt där. Och nu kan vi alltså köra den här, Burning Ride. Okej, vi har alltså 1 minut och 33 sekunder på oss och racea ner dit. Det är 2,9 mil, jag vet inte hur mycket i kilometer, men... det ska kanske vara 5 kilometer eller någonting ner dit. Vi får se hur vi klarar av det. Och vår motorcykel säger ju till när vi ska svänga. Så än så länge gör den ju inte det. Då litar vi på den. Det laggar lite grann. Åh, oh shit. Jag måste verkligen undvika trafiken här. Ja, men nu då. Du skulle ju svänga där. Okej, vi har ändå 1 minut kvar. Det här kan gå. Whoops. Ursäkta mig. Nu kommer jag. Som en storm. Jag verkar bara som att vi ska fortsätta liksom ner på den här gatan. 1,2 kilometer kvar. Okej. Fortsätt det här. Bara rakt ner nu. Tror jag. 0,8 kilometer. Okej. 0,6. Alltså, det här ska vi ta. Det här ska vi ta. Om inte vi krockar någon mer gånger. Det vill jag verkligen inte. 0,4. 0,3. Alltså, vi tar det här. Det ska gå. Det här är målet. Vi har 10 sekunder på oss. Ja då. Vi fixar det. Vi fixar det. Andra avklarad på raken. Det börjar gå bra för oss nu. Jag har klarat 15% av alla de här loppen då. Vi har ett till dagslopp här borta. Jag ska se hur jag tar mig ner till det. Kör väl här, tror jag. Då ska det väl ligga här någonstans. Det är många lopp som inte vi har klarat av. Några kan man ju köra på dagen, som sagt. Och några kan köra på natten. Vi har mycket klara av, helt enkelt. Och när jag känner mig klar med det här spelet så kommer jag liksom att gå vidare. Men än så länge så kommer det att komma en Burnout Paradise-video om dagen nu resten av månaden. Och ja, jag hoppas ni ser fram emot det. Det betyder ju att det är den 20 idag. Vill jag svängt eller? Nej, det är samma. Han vill att jag svänger här, så då... Okej. Okay. Jag
cliffhanger här då. Okej, okay, svänger av. Fan, här då. Okej. Okay. Sen svänger jag av här. Woo! Shit. Jag ska verkligen säga att det är inte lätt att hänga med. Shit, jag måste bromsa verkligen. Okej. Och så har vi höger här. Okej, okay, bra, bra. Tror jag på banan. Jag ska bara ha 34 sekunder kvar. Ska det gå? Det kanske går det här. Så nära nu. Okej, jag ska svänga här. Ha. Det är så svårt att se om man ska svänga. 14 sekunder kvar. Upp här. Ja, det här ska gå. Här har vi målet. Jajamän, så. Det går bra för oss nu. Tredje racet på rad har vi vunnit. Jag tycker vi kör ett till. Sen får det vara nog för det här avsnittet. Men det ska komma ett till avsnitt idag också. Direkt efter detta. Så att det blir inga uppehåll. Jag missade att göra en video igår. För jag hade ingen intro hemma. Dessutom hade jag ju problem med fraps. Och jag ska fixa inställningarna till nästa avsnitt. Så att det slipper lagga så mycket. Det är inte så roligt att se. Vi ska se om vi hittar några fler lopp. Jag tar fram kartan. Nu ska vi se här. Här verkar vara ett midnattslopp som går på tid. Vi har ett lopp här borta vi kan köra. Tror man klickar på det kanske. Ja, i alla fall. Jag trodde man kunde sätta GPS eller någonting så man kunde åka dit, men tydligen inte. Vi ska se. Vi kanske ska avsluta med ett midnattslopp. Down the road här. Ska det finnas någonting? Midnattslopp. Då tar vi fram kartan igen. Eller menyn. Går in på game options. Som sagt var. Det är bra för er som vill lära hur man gör detta. Sätter vi den till midnatt. Och om ni har missat det så kan ni vinna detta spelet. För jag har en giveaway som håller på just nu. Från den 18 januari, så det var för 2 dagar sedan jag la upp den videon. Och den håller på ända till 18 februari, så ni har fortfarande nästan en månad på er. Det enda jag vill göra då är att prenumerera på min kanal och kommentera på den videon. Videon finns ju på min kanal helt enkelt. Och den kommer att dyka upp i en länk efter denna video i slutet. Så att det är bara att ni klickar vidare till den videon så kommer ni dit till tävlingen. Och ja, jag hoppas att någon av er där hemma kommer att vinna det här spelet, eller vilket spel ni vill ha. Det är Fear 3, det är Battle of Honor, Red Alert 3 Uprising, det är en massa spelare. Så kolla ut en video om ni vill vinna detta spel eller annat. Nu ska vi skynda oss ner till nästa finish line här. Jag ska försöka hålla mina videos kortare helt enkelt, för att de har varit långa nu på sista tiden och det tar mycket minne på datorn. Och det tar ju mycket minne från annat också. Eller ja, det tar mycket minne från datorn och det kanske är segt att kolla på sådär liksom, så att försöker undvika det helt enkelt. Ska jag svänga här tycker du? Jag kanske skulle. Det är att jag har en svänga i tid då. Okej, sen vill du att jag ska åka hitåt? Ja, det verkar stämma. Sen tror jag att målet ska ligga efter vägen här. Ser så ut. Vi kör på! Vi kan stegra också.
ja, inte så mycket. Inte när det går så här speciellt fort. Men vi gasar på. Och så är det efter musik till det här spelet också, tycker jag. Det dåliga när man kör med motorcykel är ju att man har ju inga rivaler, man kör ju mot sig själva. Så det går ju inte att köra och låsa upp några fler motorcyklar om inte man har köpt någon DLC eller så. Och det går inte att köpa några DLC nu, för hela Burnout Paradise butikerna, de är liksom nedstängda. Så att det går tyvärr inte att köpa någonting. Och köper du Burnout Paradise Ultimate Box så ska du ju få hur mycket bilar och motorcyklar som helst, men jag har inte sett något, typ. Jag hade lite mer bilar än vanligt kanske vid början, när man började spela, men man skulle få exklusiva bilar som Porsche och allt möjligt, det har jag inte sett, så det är ju en besvikelse. Ja, vi fortsätter då härifrån med ett minneslopp nästa gång. Hoppas ni gillar denna video, hoppas ni gillar min nya webbkamera. Jag ska fixa min inställning så slipper lagget nästa gång, jag har sagt nu kanske 3-4 gånger. Men hoppas ni gillar att jag är tillbaka. Hoppas ni gillar Burnout Paradise, för det kommer fler sådana videos. Jag vet att ni gillar det, så att det kommer att bli Burnout Paradise hela jävla månaden och kanske lite till till februari också. Ni får det bra så länge. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Hej.